Flickor, pojkar och allihopa, det är kamera på G! Hey! Vi börjar tvätta där på slutet, vi orkar nog knala ut kort igen. Du får vara fan må lite snabbare. Det tycker jag fan, han borde vara. Stopp det där! Stopp det! Ta det väck! Cykelsemester i Lucken, det är fan med någonting man borde uppleva alltså. Fy fan, det finns inget bättre. Cyklar med stula, fy fan vad roligt. Och vad glad jag blev. Fortsätt, blandat svenskar, danskar, norskar. Fortsätt med vad du fan, jag tycker det är så jävla. Med hela vår berättelse. Hela vår berättelse? Ja. Ja, vi kom till Lucken i söndags. Vad gjorde vi sen? Sen vi köpte öl. Ja, vi köpte öl, så typ i en backe eller någonting. Vad gjorde vi sen? Vi söp. Nej, men vi gjorde något mer också. Ja, vi söp. Ja, just det. Så träffade de här. Ja, vi söp. Ett par danska tjejer, Birgit och Maj-Britt. Är du intresserad av dem eller? Nej. Jag ska tala om en sak som är jävligt tråkig. Kom till terminalen och tre på natten. Min cykel blir stulen i natt. Och möter upp dig. Nej! Åh nej! Nej! Åh nej! Åh nej! Floyden. Ja. Det är din cykel i stulen i natt. Ja, filma här nu. Ja, jag filmar. Min cykel i stulen i natt. Och det blir så jävla rolig cykel, men den är inte så jävla viktig. Vi tar en stor ur på hans näsa. Vad fan säger du? Vi bor i Sverige. Men Rogers cykel var inte så viktig, för den var ju rätt gammal va? Min cykel, den var en vecka gammal. En vecka gammal var den. Vi är svenskar. Det är inte roligt längre. Nej, det är inte skoj längre. Cykelsemester aldrig mer kan jag tala om. Men jag skaffar jag familj och barn och grejer. Aldrig att jag tar cykel någonstans. Det blir bilen helt klart. Skötsa dina familjemedlemmar på cykeln. Ja, jag tar fan en bil. Jag hyvar husvagn eller något istället. Aldrig i cykeln. Det är jävligt bra den historien, tänker jag. Ni bajsade, ni sketna arab. En ny sketen arab. Fy fan, vad gus! Filmar du nu som man frågar om? Snacka inte skit, grabben!
Tuff nu så här på eftersläntan. De här grabbarna är en kulla med. Hallå Reba, jag tycker du är väldigt full idag. Lite utav. Tror ni att han har lett mig vid i kommande? Nu skit när de har Åh, vad för jävligt fin stockholmska. Bättre kan man inte komma underfund med. Grejen att man menar allt. Jävla. Ribba. Rita Bella och den jävla håll. Hon är säkröd. Ribba, filma du! Sluta filma, Peter! Nu får det vara slut, det blir bara skit! Nu slår de ihjäl, man. Här står vi nu. Ragge, vad är det som har hänt? Utslängda! Vår egen camping. Vår alldeles egen camping. Jävligt roligt. Utslängda. Always look on the bright side of life. Robert. Always look on the bright side of life. Alltid se på den ljusa sidan av livet. Detta är något av det vidrigaste hittills. Den här salamibiten. Jag tyckte alla var det värsta de har sett någon gång när den låg i solen. Men det värsta jag har sett, det är det att idag på morgonen, dagen efter, så är biten kortare. Och det är alltså, det är inga djurmärken utan det är människotänder som har åstadkommit detta. Alltså. Biten har blivit kortare på grund av att någon har ätit på den. Och det tycker jag är äckligt. Fan, ni är som äter på den. Det är ju inte salami, det är ju en hundkuk. Vi får inga pengar. Vad måste ni få? Det var det i Danmark. Man får pengarna. Att man inte får det. Här ser de stolarna, vad är deras där borta? Ja, det är de ligger där. Ett par stolar då från Flark. Det är dina. Jag får ha 500 för att komma hem då. Kan jag göra det? Jag har bara kvar något. Ja, alltså. Klar där. Ska vi se. Har du det där på bytet idag? Det är väldigt jobbigt. Utkastade från campingen. Krossad knäskål, dansk uppförsbacke, tung cykel. Finns ingenting. Sammanfattningsvis. Livet är underbart. Det är cykelsemester i Danmark. Kom igen, vi tar cyklingen och drar till Löcken. Det blir skoj. Vi drar dit en vecka för fan. Nästa och cyklar tillbaka igen. Lätt match. Sluta. Man är helt färdig. Vad fan är vi här nu då?
trött av eller? Längtar hem så jag. Ja ja. Tänk bara hemma. Va? Tänk bara hemma. Tänk dig det känslan att du rullade sakta på pukor och åkade med vinden nu. Vad är känsla? Jag har kört för långt. Alltså, så trött som jag känner mig nu. Normalt sett, om jag vore vid mina sinnes fulla förstånd, så hade jag fan inte orkat cykla från Köljärn och hemma. Alltså. Här ska man cykla i 4 mil. 6? Vad är det? 6,5 mil? 38 går nu. Nej, låt oss komma till centralstation nu. Vi får ta tåget. Det gör vi inte, vi cyklar. Klokt, eller? Vi kommer ju fram så småningom. Vilka röstar för tåg? Vi får kolla hur länge väntar. Ja. Knäppas. Hur känner du dig nu? Jag är lite besviken. Jag har de jävlarna gått och köpt tåg. Men alltså, fan, benet är inte ens en gång av. Har du några benbiper här till exempel? Nej, de är ganska hela. Jag menar, du kan ju nästan räta på dem också. Då. Så går de och köper tåg. Men det är fan en fix. Ja, det är gott det. Inte en meter för en taxibil från stationen. Och hem. Jag ska cykla. Nej, in med all brösten i taxi. Cykla från fälgen sen, ja. Mm. All brösten i taxin. Så ska jag söka upp på den där jävla öre. Hämta vi den imorgon. Jag ska också fullständigt avstanka, så jag tror på fyllsel på båten. Där ser Görings station ut. Här kommer tåget komma sen. Tror du det hela är visst på din mot handikappen? Det gjorde jag ju sist, för fan. Snacka om att man har drack 5 öl och en halv liter whisky medan man duschar utan att bli full. Tar det lugnt. Tobbe, är du glad eller? Nej, men vi tar nattfärgen. Det är bara den här rätta till sig. Vi tar det lugnt. Vi sätter oss runt annars på kajen. Köper räke, vet du. Mm. Och så en kasse öl. Sätter oss på kajen. Det luktar fett. Ja, jag kommer på båten. Jag vill ha den doften hela tiden. För lite kan. Så. Jävlar, det var hon nu. Nej, inte hon. Det är Lille. Tänk dig det, du sitter där med en kasse räke nu. Ja, rätt god. Ja, det var torsdagen nu. Och det var fredag. Måndag. Du sitter med en kasse räke och skålar i solen på en kaj. Torsdag. Fredag, jag fan inte med. Ja, fan, vi missade den. Den blev utslängd. Filma nu, Peter. Ja. Måste ju få tala om det här på filmen. Ja, ska du snacka nu? Vad jobbar du än? Jag ska bara berätta det här att igår träffade jag ett typiskt fruntimmer som hon var så intresserad av det att sillen håller på att svälta ihjäl i Östersjön. Diskuterade med tjejen om sillen i Östersjön. Ja. Det kommer det. Ja, det kommer jag. Magnus och jag kommer från Köping. Hälsa alla som kommer att kolla på denna filmen. Hjärtligt välkomna in i min lilla scen. Jag och min kamrat Håkanen, om man kan fixa in han här då. Det gör det. Vi ska skåla med er. Om ni kollar lite här nu så kommer ni att säga skål. Så kommer ni alltid att kunna se på oss. Skål. Och sen ska vi sjunga lite visa för er. Den här är inte fräck, för den har Bellman gjort. Nej, den ska vi inte sjunga. Vi ska sjunga en annan. Förr fick vi jobb i sillensalterier. Vad fingar vi för detta? Trasiga växel, loppet, betna lår och inte ett stropp och fetta. Upp! Det blev jävligt dåligt när ljuset var. Det blir ljuset, det blir jävligt ljuset. Ta en dryckeslisa till nu. Det grejer vi ju. Lyse! En man som hette Theobald Thor, han var en präktig tambur. Han gjorde succé, han gjorde världsstolen snurr och svängde sin kuk. För det var en stor kuk, lång, kraftig och tung. Från det stopp till det rådde han 3-4 foton, medelstor ryggsäck till punkt.
Tack för det. Känner mig lite stel idag. Jag har inget knä på riktigt. Bra väder också då. Ja, nu har jag en stor film. Ja, ibland har jag vattnat något syr och sådär med alla. Ja, kom igen. Lämna dig att du... favoritmusik. Grym musik alltså. Det är techno rave på, det måste vara en kväll. Mera tekniker. Det är de här du längtar efter. Den här gången egentligen låter du ha önskat. Det är fyra. Tippa den. Jag tippar med bilen. Två små jävla tittar på fyra. De är där. Ja, det blir ännu bättre musik här. Vad vill man ha? Jag tror att det är det här som var musik och spelar nu. Om detta blir film eller inte, det återstår att se. Freja Körsgrön, Partille i Sverige. Då har vi haft en liten färd på en dag från Löcken. Och det var inte skör. Hoppa skit. Det finns roligare saker nu. Vad säger rabbarna? Vad säger rabbarna? Resa? Jag tror inte det blir så mycket film på den här lilla snitten. Nu säger vi på natt. Nu åker vi. Klockan är strax efter 12. Göran sätter snart.